ska vi med en helt ny video här på hans kanal. Inte min. Och idag sitter jag med Edvin. Edvin's Time Action. Ja. Vi ska få en annan video. Det här är del 2. Det här är en gang som betyder det här. Idag ska vi hålla annan del 2 på min kanal. Jag gjorde en jag har timer. Nice. Min iPhone X, oh my god, flick mig. I somras, för ett halvår sedan, la jag upp en sån här när jag satt själv. Ja, du kollade på TV. Ja, exakt, för att det skulle bli. Och då gjorde jag 1:12, tippade jag på. Men ja, så jag ska försöka slå 1:12 då. Men det får vi se. Och då var jag jätteimponerad över det. Men jag fattar inte varför det var det. Men ja, jag tycker vi hoppar in rakt in i videon. Följ mig också på Instagram. Var du jätteimponerad över dina tittare? Sir? Var du eller dina tittare är imponerad? Alltså, jag blev imponerad för att jag kunde så långt, men det är inte så jävla långt då. Men följ mig på Instagram, Norlund. Nej, för mig skulle det vara långt. Och på TikTok, Norlund. Inte för Viktor Klemming, alltså han kan hålla varandra för evigt. Ja, hjälp mig till 1100 följare också. På TikTok, jag har 1053 följare, så hjälp mig gärna till 1100. Så kör vi rakt in i videon och ja, vill du sätta på din timer? Förlåt att jag inte har lagt upp någon video eller någonting på 4 månader, men det kommer säkert stå i titeln, jag är tillbaka, håller andan, håller så här, länge jag kan, del 2. Ja. Jag vet inte, ska vi lägga den så, för vi ljuger inte liksom, så vi ser. Men tre. Okej, vi ser massa bra formuler. Förlåt om det var långt intro. Ja, men sånt kan hända. Okej. 3, 2, 1. Det är så stelt och tyst. Vad fan? 45. Mm. Fan, vi gör nu försök till. Eller? Jag går mot er. Jag vill inte göra. Alltså jag älskar mina tittare, men I love my I love my follow. Okej, du kör. Ja, du kör vi. Vi andas in för långt förra gången. Men vänta, du kommer ju se när jag trycker. Jag gör så här med händerna, för jag ska göra lite förberedelse. Jag hade kunnat ta mig längre, men då hade jag fått typ hjärtattack. En och två. Fan! Jävlar, det var långt. Jag kan inte slå mitt rekord. Fungerar inte. Ska vi ett försök till det? Låt oss andas med några sekunder. Fan alltså. Nu kommer inte bli redigeringen här så att ni vet det. Oh my god. Fuck. Den här challengen är inte så jävla lätt alltså. Nej. Man tror att den ska vara så lätt. Så är det med de flesta challengen. Jag vet inte. Oh.
16 till 15 sekunder. Mm. Sen kör vi igen. Alltså hade jag andats 11 sekunder till, eller hållit av händan, då hade jag klarat det. Så att jag kan slå mitt 1:12 rekord idag. Men jag känner inte värd att svimma liksom. Nej. Andas 10 sekunder till. Och sätta igång och vila. Hur lång är videon? 5:40. Okay. Det kanske inte blir... Det blir bättre om vi lägger den på golvet faktiskt. Den här. Då ser vi lite mer. Ja, då ser vi båda. För nu såg jag mest jag. Okej, vi kör. 3. Vänta. Jag har satt inne på den. Fan. Vänta. Jag börjar garva. Vi kör. Det var så svårt att hålla sig från garva. Ja. När en garvar, då kan den andra inte hålla sig. Once you pop, you can't stop. Vi kör. Jag börjar bli kik på. Det är någonting helt annat. Det är som halal kebab. Alla kan tro att jag är en psykopat. Okej, vi kör. Okej, nu får vi fan. Kör så jag. Jävlar. Aja! Det är så seriöst. Det är så här på vapnet. Okej, nu kör. Sluta gärna nu. Once you fuck, you cannot stop. Nu kör vi. Okej, nu kör vi. Vi får inte gärna när andas nu. För då kommer vi börja gärna sönder oss. Okej, nu sätter vi tejp på munnen. Ja, så du får...
garva. Nu kör vi. Kör bara direkt. Förra gången också. Kör bara direkt. För jag är dum i huvudet. Okej. Du va? Okej. Kör igen då. Vad är det där? Här är bara batterier. Okej. De tror att det är helt jävla utvecklingsstör. Det gör jag också. Jag kör nu, blundar. Okej, okay, nu blundar vi lite. Det känns att man tittar på varandra. Du får inte titta på varandra för då börjar vi garva. Okej, okay, jag blundar nu. Nu kör vi på riktigt. Nu kör vi verkligen på riktigt. Jag har magen på fan inte så till. Fan vad dåligt det går för mig alltså. Jag får utveckling. Vi kör. Nu kör vi. Jag gick i väv. Okej, nu får du fan dricka med min jävla... Jävlande. Den här inspelningen på Loke beroende. Nej. Nej, så heter den inte. Nu kör. Nej! När jag ska såhär svälja så blir det... Nu kör direkt bara. Skratta inte! Nej! Okej. Hörde du min mage? Ja, det är magen som sabbar allting. Alltså, hörde du den där? Den tog jävla huvudbott. Fuck. YouTube kommer inte gilla dig när jag säger sådär. Jag måste sluta säga sådär för då börjar du skratta och då förstör jag för dig. Fan vad pinsamt, 20 sekunder. Man ska göra sånt där för att vara upptagen som man gör. Så där gör jag det. Ska jag tänka? Ändå kör vi. Jag tänkte ha mig. Slå mitt rekord. Okej.
bara betalrik med extra hummerkuk på henne. Åh gud. Åh nej, det där var så bra nu. Okej, nu kör vi. Jag ska få ligga ner. Det här får vara sista gången. Ja, det här är sista. 3, 2, 1. Jag är patetisk. 17 sekunder, så skojar. Okej, nu vill du sista. Ska jag köra en sista? Okej. Sex. Skört. Jävlar. Fick mina magljud. Okej. Det lät ju som en jävla klock. Oj, 1.57 då. Ja. Fan, det är bra. 2 minuter. Nästan. Ja. 1.57. Mitt rekord. Det är nära. Ja, tack för att ni kollade på den här videon. Tack för att jag kollade på videon. Prenumerera på Hif, Wilmer, Fortnite, också min gaming-kanal. Där jag lägger upp lite mer, men... Och gärna min kanal också. Ja. Undersam Action också. Han är roliga sketcher och sånt där. Och Edestine Gaming, hans gaming-kanal. Och följ mig på Instagram, Nordunderskyrkbine, och på TikTok, Nordunderskyrkbine, 2010. Och jag heter 1100 följare, skulle bli jätteglad. Och följ Edin på TikTok också. Fan, är Edin du. Tack för att ni kollade på den här videon. Hej då!